Välkommen biskop Johan. Fick man bara första versen? Man fick bara första versen, för du är samtliga andra verser idag, just den här utfrågningen. Nu måste du börja med att berätta, du har en praktikant med dig. Nej, men när vi stod här vid dörren, då kom du ju fram till mig och sa, jag vill vara med för jag tänker mig en framtid på tv. Då sa jag, häng med och sitt här framme då. Så att hon gör det nu. Det svarar ju på frågan om hur vi ska göra med barn och unga i framtiden. Ja. Det är bra. Alla ska jobba på tv. Det är bara hänga på. Precis. Nu är du på tv alltså. Så att, ja. Men du kan sitta där så kan du ta din roll lite senare. Ja. Vi är långt bortom rymden vidare. Hur kommer det sig att det är din favoritsalm? Jo, men det är ju egentligen den där tredje versen jag inte fick sjunga. Alltså ringaste barn som beder, mäkta långt mer än hjälten som starkaste fästet byggt. Det är ju där jag är själv. Jag har inte kommit mycket längre. Jag känner mig som ett litet barn på många sätt och som vänder mig till Gud i bön. Och så tänker jag om min dag och så tänker jag om mitt liv. Mm. Och man, så säger han ju det. Hjälten som starkaste fästet byggt. No, no. Ringaste barn. Salmen slutar väldigt vackert. Måtte vi aldrig glömma var vi i världen går. Att till Guds eget hjärta den bedjandes suck. Ja, visst är det bra. Men är det här din barnatro? Ja, det är det. Jag har en barnslig tro, en barnatro. Jag har läst massa, men jag kommer liksom aldrig längre till min barnatro. Den är kvar. Mm. Vad har format din tro? Människor, tror jag, upplevelser. Människor som jag har mött av olika slag, som har varit genuina. Jag behöver inte alltid ha delat deras grunduppfattningar i olika frågor, men jag har känt att de har brunnit. De har, ja, burit Jesus i sitt hjärta, så att säga, fast de kanske inte ens har uttryckt det så. Det har nog påverkat mig oändligt mycket. Människor som förhåller sig på ett naturligt sätt till tron. Jag tänker på min egen mamma, salig i åminnelse. Hon pratar alltid om Gud som han oppan på, ungefär som det vore grannen. Och så tänker jag lite om Gud faktiskt. Det är kanske inte som någon ilsken granne, men någonting som är konkret och nära och väldigt var alldagligt fast stort. Mm. Berätta om din väg in i Svenska kyrkan. Hur var det för dig? Jag kom ju från Göteborg. Och då skulle jag gå på lekis. Och när jag gjorde det så går jag på det närmaste lekiset som fanns i Göteborg. Och det var den katolska kyrkans lekis. Det visste vi. Jag tror inte vi visste vad katoliker var. Och vi visste inte vad nunnor var. Det kan jag lova, för detta var ju före Sound of Music. Och då så kom den där nunnans syster Dalmatia, som hon hette, och tog emot mig vid grinden. Och det var den inskolningen som var, så att säga. Och sen gick man in och satte sig på golvet i det där kapellet. Och så kanske vi sjöng Morgon medan fjällen, det kan inte jag minnas vad det var. Och så började alltihop. Och jag tror att det var så här att jag tänkte, det är kanske en efterkonstruktion. Men de hade gjort något med sina liv. De hade gjort något annorlunda. Det var inte alls så hemma hos mig. Så var inte vårt hem. Det var inget fel på hemmet. Och det visade sig vara lite frommare än vad jag trodde från början när jag växte upp. Men det var de där systrarna, underbara systrarna, som bara ville oss väl. De präglade mig. Jag tror att jag har kvar den där bilden fortfarande. Och det, så började det. Men om det var nunnor, så är det nu inte i fel kyrka du ska bli arkebiskop då? I detta är inte katolska kyrkan alltså. Nej, det är precis. Jag undrade varför min hustru ringde och påminnde om det. Ja, det finns faktiskt lutherska nunnor också. Ja, de är också fantastiska. Det. Reta aldrig en nunna. Det var ett starttips jag har provat. Men om du inte hade blivit präst, vad hade du gjort då? Jag tror, om jag fick kolla på mig någonting akademiskt ämnet, hade varit arkitektur, absolut, rätta hus. Tre av fyra blir arkitekter. Är det sant? Ja, det är därför. Ja, men då, det andra som jag kan tänka mig, har de sagt det också då? Jag skulle vilja renovera möbler. Nej. Ja, för det som bästa med det är att man måste vara duktig, och framförallt, man ser när man är klar. Och det gör man så sällan med grejer man gör. Ja. Men om en stol eller en byrå är klar och kunden vill hämta ut den och till och med betala för den, då är det kryss och kors i taket. Jesus pappa var snickare. Så det var han, precis. Jag intervjuade en gång. Det är sant. Intervjuade barn en gång, och det var en unge som sa att
att det var inte Josef som var Jesus pappa. Det var någonting med en åsna, men jag har glömt. Med egna ord, hur ser din inre kallelse ut till att bli ärkebiskop? Har du en egen inre kallelse? Jag har absolut en kallelse att stå upp för kyrkan. Absolut att stå upp för Kristus. Absolut. Det har alltid haft vad jag än har befunnit mig i. Och rollen har växlat, men jag har alltid känt det i vilka sammanhang jag har varit. Jag känner mig, det är min grundkallelse. Och sen tror jag min grundkallelse bygger väldigt mycket på nu och stunden. Att jag går in i sammanhang och tänker att det är ju nu Kristus vill att jag ska vara här. Det är nu det händer. Det är du och jag som är här. Och jag är alldeles övertygad om att Herren har ju inte någon armbandsur. Så allting är ju ett enda ständigt nu. Jag tror att som kallelse som ärkebiskop är det också en påminnelse om att, för jag blickar gärna bakåt med stolthet och jag tittar gärna framåt med förväntan. Men jag tror vi behöver också vara lyckliga och glada i nuet och tänka att det är nu vi gör skillnad. Inte när vi har lyckats åstadkomma det där eller fångat med det där som vi hade med oss förut. Utan det är nu, och det är ju så Herren jobbar med oss. Han jobbar med oss, det är ju därför vi lever, för att vi lever nu. Och så ser kallelsen ut och så ser kyrkans kallelse ut. Så att den inte blir en kyrka som sörjer över det som har försvunnit eller suktar efter det som kanske kan komma runt hörnet. Nej, men nu är det nu och det är det vi har och det är det vi ska göra mycket av och det är det Herren vill. Och varför är det just du som ska bli ärkebiskop med den kallelsen? Nej, men jag är en frimodig människa och jag är en hoppfull människa. Jag låter ju som en amerikansk president, en svensk säger inte såna här saker, men jag står ju här nu för jag ska säga sånt. Säga, absolut, jag tror att jag vågar vara frimodig i sammanhang. Och jag tror mycket beror faktiskt på att jag tänker att jag har ju fått på mig det här och gjort allt det här för att jag ska liksom känna mig lite tryggare. Plocka bort allt det här och jag sitter framförallt med mina stora syskon eller så. Det är alltså så kaxig. Då är jag lite mer försiktig när jag ska prata om den kristna tron. Men nu har jag liksom fått på mig den här dräkten för att, och den gör mig lite tryggare. Mm. Men om jag tolkar det rätt, alltså, i detta nu, med dig som ärkebiskop så skulle vi ha en kyrka som verkar i den svenska vardagen. För den svenska tisdagsförmiddagen kan svenska kyrkan spela roll. Ja. Med de frågor och funderingar, spörsmål, behov som folk har där. Mm. Är det så? Ja, vet du. Och vi har ju ett samhälle, det kanske alla samhällen är så, men där vi har en tanke om att när det är något jobbigt på stan, då ska polisen ta hand om det. När det är knepigt i skolan, då borde lärarna göra något. Eller människor som mår dåligt, borde socialtjänsten göra något, etc. etc., etc. Men den kristna grundtanken är ju att det liksom, det finns ju inte någon annan kyrka. Det är ju du och jag. Samhället är ju du och jag. Och vi har olika hattar, olika roller på oss. Men vi bygger ju ett samhälle tillsammans. Vi kan inte ha stuprörstillvaro. Utan som kristen så står man ju för att man så att säga ska vi säga, löda ihop de där rören till en enda stor kraft. Det är ju uppmaningen. Så det blir ju vardagsfrågan att egentligen säga, kyrkan är nu och kyrkan är du och kyrkan är jag och kyrkan är här. Vilka lärdomar tar du med dig från att vara stiftsbiskop in i rollen som ärkebiskop? Vad har du lärt dig? Ja, att det är naturligtvis att det är olika. Jag har ett stift som börjar i Salem där man snackar stockholmska. Sen går den över Sörmland, sen snackar man närkinska, ska jag inte ge mig på. Och sen så slutar det med västgötska längst bort. Det är väldigt olika Sverige. Och det är så att den frågan som är het i Södertälje är inte sagt att den är het i Askersund eller i Lerbäcksnavlunda eller i Örönö och så. Så måste man komma i min väldig ödmjukhet i det. Och så måste man ju så att säga leta fram vad brinner den här lägerelden här just nu? Vad är det som, på vilket sätt är det som ni gestaltar evangeliet här? Och på vilket sätt kan jag uppmuntra och stötta det? Inte komma och säga, du ska vara som Södertälje. Du borde vara som Askersund. Nej, du har ju din lägereld där. Det är den som ska brinna. Det tar jag med mig. Och det blir ju också Svenska kyrkans, som ledare för hela Svenska kyrkan, så tror jag
så väldigt många i kyrkan behöver känna att det de gör är både meningsfullt, relevant och framåtsyftande. Att man behöver en dunk i ryggen och tänka, om du gör ett bra dop, om du är en kyrkvärd som tar emot en människa väl vid porten, om du är en diakon som hjälper någon på, i din stad, om du är en ungdom som tar med en kamrat, så räcker det. Då gör du något bra. Du behöver inte göra liksom leverera det nyaste dramatiska stora, utan gör det grundläggande uppdraget. Det är det som för kyrkan framåt. Så det vanliga duger mer än väl. Kan man tolka det som att med det som ärkebiskop så skulle biskoparna få ganska mycket frihet att arbeta just regionalt med de frågor som brinner på de äldre som brinner på deras platser? Det måste de. Alltså, ingen känner ju energi att springa på andras bollar. Utan vi behöver ju jobba regionalt, och sen behöver biskoparna jobba med kyrkoherdarna, alltså jobba med de andra. Annars blir det ju ingenting. Och sen är det ju trots allt så att går det bra för den eller dem eller si och så, vad är det brukar säga i talesättet? Regnar det på prästen så skvätter det på klockan. Just det. Hur har det varit, tycker du, att leva med biskopslöftena? När man blir biskop, då är ju liksom, det är inte bara att kalendern som är full. Den är ju full i flera år i förtid så att säga. Man ikläds ju en dräkt, gammal dräkt, med en mysse och en bysse och kläder på alla möjliga sätt och ett kors på bröstet. Mössan påminner om att jag kan inte smita undan. Var jag än är så syns jag ju. Staven visar ju att jag kan inte tillåta mig själv att släppa någon bakåt som hamnar efter i någon församling. Jag kan inte heller låta någon springa ifrån de andra så att vi lämnar de starka springer ifrån de svagare, så att säga. Och sen så varje dag, varenda dag, så hänger jag på korset på mitt bröst. Och korset på mitt bröst, det är tomt. Och vad är det för någonting? Och det är en påminnelse om att vi är inte en död Gud som vi hyllar. Det är ett tomt kors, det är ett hoppets tecken. Det här är ju mina löften. Det är ju precis det jag ska gestalta. Kliv fram och ta ditt ansvar, Dalman. Se till att du fångar in och fångar upp. Men glöm aldrig att den du bär på ditt bröst, det är hoppets Gud. Det är mina löften. Och de bär jag på mig varenda dag och kommer inte undan. Och det vill jag inte heller. Finns det några av löftena som är svårare än det andra att leva upp till? Ja, men det är ju människor. Man älskar människor och man vill människor väl. Och människor vill ofta väl, men alla människor vill inte väl och alla vill inte, det blir inte alltid bra. Och då vill man samtidigt hjälpa någon vidare utan att så att säga skada den, och samtidigt måste man vara tydlig. Det är inte lätt. Blir det bra? Då tänker jag alltid att det var inte mycket jag som tillfälligheten eller Herren som hjälpte till. Men det är nog det svåraste, det som har att göra med människoöden. För att vi vet ju själva, en vacker dag är det jag som står där i hörnet. Så, man vet aldrig. Jag intervjuade en Birgitta nu en gång och frågade, är det inte svårt med ett kyskhetslöfte? Hon sa att de första 35 åren var svåra. Så han hade... Kyrkans uppgift är att klargöra vad dess tro, bekännelse och lära innebär. Och kyrkomötet har också beslutat med satsning på just lärandet. Och biskoparna gav ut biskopsbrevet och lärdom. Vad vill du som ärkebiskop kommunicera när det gäller det här? Och hur tänker du kring det här med lärandet som uppgift? Jag tror man ska inte bara prata lärande, man måste också praktisera lärande. Tycker själv att vi ibland som kyrka lever en liten romantisk gammal bild av att de vi talar till har stora förkunskaper. Och när vi då kommer med vår slutsats, som kan vara väldigt relevant och väl så spetsig, så kan den hamna i åsiktskorgen, så att säga. Man tänker, tycker du ja? Tycker inte jag, vet du? För det finns liksom inte, den här själva grunden är okänd. Och jag tror att det som vi tänker, ja men du kan ju alla bibelberättelserna, du har ju hört om den mamma här till Samarien och du kan ju allting om kvinnan vid Sykars brunn, den behöver jag inte upprepa för dig. Men du har kanske aldrig hört den.
Jag var någon morgon på något på ett morgonpasset på radio och pratade om någonting som jag tänkte inte var så där. Det var inget särskilt dramatiskt. Jag trodde det var kanske om dop, kanske dopet, lite vad dopet handlar om. Och när vi hade stängt dörren och stängdes av så sa de: vilken grej! Och jag tänkte på det var ju vanliga saker. Och vi ska inte skämmas och inte tycka att det blir för trivialt och enkelt att prata om basic, så att säga. Så det tror jag vi ska. Och så behöver vi inte alltid säga: hör du, nu ska jag undervisa dig, för att nu har jag ett pedagogiskt program här. Det tror jag inte är någon vinnande koncept. Utan berätta om den här berättelsen med dina egna ord på ett sånt sätt att den blir relevant. Och så kan du säga: menar du? Han gick fram till den, han var ju faktiskt dess fiende. Ja, du, tänk om jag kunde vara likadan som han. Gå fram och hjälpa den som jag faktiskt inte vill ha med att göra. Det är att vara kristen det. I Expressen har det ju inte rasat kanske, men det har förekommit en debatt nyligen kring att man inom Svenska kyrkan knappt vågar vara kristen. Hur tänker du kring den kritiken? Att det finns någonting lite urvattnat i Svenska kyrkan? Att det är lite, man är lite feg och lite diplomatisk och pratar inte så mycket om Jesus kanske? Nej, men jag har ju själv vuxit upp, jag är ju född 60 och jag har växt upp på 70-talet. Och om man då sa någonting om en kristen tro 70-80-talet i något sammanhang, det var inte så att man möttes av en knytnäve, utan man möttes ju av en gäspning. Alltså det var ju spännande, hörde du, och så var det slut med det. Alltså kristen tro var ju så totalt marginaliserad. Så fick vi kraft faktiskt av våra invandrare, de nysvenskarna som kom till Sverige. Plötsligt fick vi upp vår bild av att det där med tro är kanske något som påverkar människors vardag. Och då började man plötsligt börja prata om tro igen. Och jag tror många av oss, och så kan det vara för mig också, att man kan känna ibland en liten blygsel och tänker att om jag pratar om det här nu, då får inte jag vara med längre. Då kommer det tysta runt bordet här. Utan då kanske man tonar ner det lite, för då tänker man att det är mer effektivt. Att jag vill ju berätta för någonting, men jag kör lite mjukare upplägg. Jag tror att det kan vara så att vi helt enkelt har en blygsel. Och den behöver vi göra oss av med utan att i samma ögonblick bli kaxiga och storvulna eller slås för bröst och så. Det är ju en liten balansgång det där. Men jag tänker ändå att om en vuxen människa säger: åh, vilken grej om dopet. Så är det inte att se som ett misslyckande för kyrkan att lära ut fundamenten i tron? Ja, det hade kunnat vara. Men det hade nästan varit värre om man sa: åh, vilken grej för dig. Men nu sa han faktiskt bara: åh, vilken grej. Så är det. Det är väl nästan bättre, måste jag säga, att det jag slåss mot är okunskapen och än att jag slår mot förkunskapen som är bristfällig. Svenska kyrkan är ju en viktig del i den ekumeniska dialogen och samarbetet både i Sverige och internationellt. I flera frågor har Svenska kyrkan gjort andra tolkningar och dragit andra slutsatser än andra trossamfund och kyrkor. Hur kan man värna samarbetet och dialogen samtidigt som man står upp för Svenska kyrkans hållning? Ekumenik kan man tänka sig att det förs liksom på någon form av skrivbordsnivå. Men det är ju väldigt mycket en relation. För man den på skrivbordsnivå, då liksom jämför man ju olika, ska säga, slutsatser, ståndpunkter. Och så blir det gnistbildning mellan de ståndpunkterna. Och i synnerhet om man befinner sig i kanske ett medialt sammanhang, då blir det inte bara gnistbildning, då blir det blixtar och dunder. Men om man har en ekumenisk dialog, den bygger ju på att man lär känna varandra. Man börjar ju inte med att berätta för någon. Om jag liksom stöter på dig, så börjar inte jag med liksom att överösa dig och berätta så om mig, utan jag intresserar mig lite för dig, eller hur? Vem du är. Eller om vi bygger vänskap, vi tar vänskap istället. Så vill jag ju lära känna dig. Och sen så vill du lära känna mig. Och när jag vet lite mer om dig och du vet lite mer om mig, då kan vi börja samtala om andra saker.
Och då upptäcker du, det är min erfarenhet, för jag har ju jobbat med ekumenik i 15 år. Det har ju varit, jag tror du ska säga, jag har ju stött på många. Nej, det har, ja, nej, ja, men jag, det är jag bara stött på många. Men om vi känner varandra, och jag vet att du är en genuin och gedigen person, och att dina slutsatser bygger på ett grundläggande arbete utifrån din tradition, då kan jag förvisso vara oenig med dig. Men jag avfärdar dig inte som en charlatan eller som ett tomt skrumlande, skramlande tunna. Utan jag tänker, vi är olika, du och jag. Vi har olika ståndpunkter. Men vi kan samarbeta, vi kan jobba tillsammans med olika saker. Vi behöver inte dela min uppfattning. Så någonstans måste all ekumenik, precis som alla relationer, börjar ju faktiskt med att man lär känna varandra på ett ödmjukt och öppet sätt. Men alldeles praktiskt, biskop Johan. Ja. Förra veckan så gick bland annat ärkebiskopen ut i en artikel i Expressen där de i stort sett förklara sin ryska kollega som antikrist. Mm. Hur skulle du gå vidare ekumeniskt efter den lilla historien? Jag tror kanske att just relationen till Kirill, det är, att prata med honom, det är lite som att gå på ett vägföreningsmöte. Det finns förutsättningar för olika uppfattningar där. Du är diplomatisk, ja, jag hör ju utan jag tror man får helt enkelt jobba med de krafter som finns runt omkring honom. Och naturligtvis, det tror jag. Och sen så alldeles ärligt, man måste ju be för Karn. Man måste ju be för honom, som jag tror att många av oss gör. Det är klart att om det är någon som kan få för honom att ändra sig, så är det ju den som har hittat på honom en gång i världen. Herren själv, så att absolut. Men det var inte den lättaste frågan du ställde. Jag ville bara få ner det på en praktisk nivå. Men nu ska för annan här. En del människor har förväntningar på att ärkebiskopen ska vara en aktiv röst i det offentliga samtalet. Är det en plan du har? Och andra menar ju då att man som ärkebiskop ska mest hålla sig till det andliga och kanske inte ha ställning i så kallade heta frågor. Men om det, så är det ju. Det finns ett samhälle till fullt av röster. Tydliga och bra röster. Men den kristna rösten är inte särskilt tydlig. Och den är inte särskilt synlig. Jag lyssnade till, tänkte på din biskop, kardinal Anders här. Han var ju lördagsintervjun. Han pratar ju, journalister vill ju prata med honom om mycket samhällsfrågor. Han återkommer alltid till det kristna grundbudskapet. Det är liksom det han kommer tillbaka till. Jag tror att man som ärkebiskop, jag tycker 80-20-regeln är bra. Prata om Jesus till 80% och sen så gör tillämpningen till 20%. Alltså någon måste ju prata kristen tro i samhället. Och får man en offentlig plattform, får man en plattform där man är synlig i svenska samhället, då ska man väl prata om det som är varför man står där, nämligen att man känner en stark kallelse och pratar om den Gud som lever här. Det tycker jag på något sätt är det viktiga. Och sen finns det skäl att prata. Nu såg jag senast var ju detta om huruvida religion och skola hör ihop. Det är ju väl en utmärkt fråga för en ärkebiskop, precis som Sveriges kristna råd pratar om nu. Och det finns andra frågor. Och de ska man inte tänka ut i förväg, utan de uppstår i stunden. Ibland är de korta, ibland är de långsiktiga. Men som ärkebiskop, om jag skulle vara ärkebiskop så skulle jag vilja tala tronspråk och ge det ett ansikte. Och också ge man, så att säga, synliggöra att det där ansiktet ser ut så här när den är på din tv-ruta eller vad jag är just nu. Men den ser ut på ett annat sätt hemma i din församling. Och gå dit och prata med din, gå till din egen församling, det är där det händer. Svenska kyrkan har ju under åren fått kritik då och då för att hon är för politisk i olika frågor. Vad har du tänkt när det har hänt? Håller du med om att det ibland kan bli så, eller tycker du att det borde vara ännu mer så? Nej, jag tycker absolut att det har funnits exempel på dikeskörningar. Det tycker jag definitivt. Och där man kunde med samma fråga, så att säga, ha närmat sig den på ett annat sätt. Jag tycker det var väldigt smart nu. Jag gillade det som det står, just detta med skolministern. Där man inte säger, utan man säger, jag tror vi har någonting lite mer att prata om faktiskt. Det tycker jag är ett sympatiskt sätt att säga, kan inte vi sitta ner och tala? Vi har lite olika ståndpunkter i den här frågan. Jag tror man kommer längre på det sättet. Så att ibland måste man stå upp, självklart måste man stå upp. Men det är ju alltid så med bjälken och grandet i ögat, att man får ju börja sopa för egen dörr innan man börjar prata med andra.
Och så det tror jag man behöver alltid säga. Alltså innan man skriver en artikel så bör man fundera över om vi själva levererar på samma punkt. Om du blev ärkebiskop idag och skulle skriva en ledartext i DN imorgon, vad skulle den ha för rubrik då? Då skulle jag säga så här. Tro att religion är ingen hobby. Tro inte att vi går runt och är hobbykristna. Utan detta är vad vi är. Det är ju hela vår identitet. Behandla inte oss som det är förhandlingsbart att vara kristen eller inte. Utan det är vår grundläggande identitet. Och med den grundläggande identiteten vill vi vara med och bygga ett gott samhälle. Ett öppet, generöst, tillåtande, kärleksfullt samhälle. Men tänk inte, för att det ska kunna vara möjligt så ska vi tona ner vår kristna identitet. För då faller liksom hela raison d'être. Utan det tror jag. Kristen är ingen hobby. Så. Och sen PS, jag stötte aldrig på Anna. Precis. Nej, just det. Nu blir jag väl känd för detta resten av livet. Alltså. Finns det några frågor som Svenska kyrkan inte ska uttala sig eller ta ställning i? Ja, men du. Svenska kyrkan är ju... Som jag tänker och som vi Luthers tänker så är det ju så att en kristen politiker, en kristen företagsledare, en kristen sociala, vem den är, det är ju kyrkan. Och då tycker jag att den som har en sakkunskap på området och liksom har sina rötter ner i den kristna myllan, den gör ju det bästa jobbet. Än om jag med mina bristfälliga kunskaper försöker komma med en synpunkt. Så jag menar, det finns ju egentligen ingen begränsning till vad den kristna kyrkan uttalar sig om den gör det med trovärdighet och kunskap. Och det ska ju den göra som är den kristna, som jag nu säger, som har ett annat jobb eller kan det där. Annars så kan inte jag se, och därmed menar jag också med det finns egentligen inga frågor som är utanför kyrkans remit, kanske lite på engelska, område. En del frågor splittrar kyrkan även om kyrkan har tagit ställning. Synen på samkönade äktenskap och kvinnliga präster till exempel har skapat sår i kyrkan. Hur kan en ärkebiskop ena och hela? När jag arbetade på kyrkokansliet, vilket jag gjorde i många år, så fick jag två stora uppdrag. Jag hade säkert fler, men två som jag nu tänker på i det här sammanhanget. Ett handlade just om kvinnor i ämbetet, det andra handlade om samkönade relationer. Båda gångerna så gjorde jag tillsammans med mina kollegor samma grej. Vi samlade 25 stycken experter eller människor med starka åsikter att under en vecka utfrågas av en neutral panel som vi sa, som skulle bara, som ni säger, be om preciseringar. Vare sig man nu var historiker eller man var socialantropolog eller teolog, vad man nu var. Ni kan tänka, det var ett brett fält. Det var också de som stod upp och var väldigt tydliga för eller emot. De var också, och idén var att man skulle aldrig säga det där är fel, utan man ska säga, kan inte du förtydliga det? Och när man gjorde det och så att säga skapades en kartbild av frågeställningen, då såg man att den här frågeställningen var ju inte svart eller vit. Det var ju inte så att den ena var för, den andra var emot, utan det var ett spektrum av frågor. Och det visade sig att den som till det yttre verkade vara väldigt oenig med den andra, de var ganska lika varandra i grundsynen på vad frågan var. Men de som var ganska lika visade man sig att de hade kommit från väldigt olika håll till den slutsatsen. Alltså, när det här var klart, och jag ska säga, just när det gäller samkönade relationer, det var mycket av en nyckel faktiskt att människor kunde tänka att nu ser jag en bredare bild och känner på något sätt att jag med större trygghet kan förflytta mig i den här frågan. För det finns, jag har liksom fått en större verktygslåda. Och jag kan också, den personen som kände att jag har ingen lust att förflytta mig, men jag förstår den som jag kan förstå den som inte står på samma tuva som jag. Jag tror att som ärkebiskop, som ledare i kyrkan överhuvudtaget, så måste vi hjälpa oss förstå vilken fråga är det vi är oeniga om. Och på vilket sätt är vi oeniga? Och är vi egentligen oeniga? Du kan den där med låten med Danny Kaye.
You say potatoes, I say potatoes. You say tomatoes, I say tomatoes. Alltså, ibland så är det så att vi vet inte, vi tror att vi säger något helt olika, men vi har det med olika språkbruk, så att säga. Vi behöver förstå varandras språk, det är väl egentligen det jag säger. Bättre. Den där Danny Kay tycker jag var en dålig bild. Han vill radera det också. Ta bort det. Fast det tycker jag, vi lever i en tid där så många nya sätt att kommunicera, och att tänka sig interna sändningar inom kyrkan där man liksom varje vecka attackera olika ämnen, men just det här sättet, ja. Kan du börja precisera att man skulle få in det som ett arbetsverktyg? Det skulle jättebra. Bli lite terapeutiskt, ja. Och bra. Men om vi är inne på det här med olika sociala medel och verktyg, vilka är du duktig på sociala medier? Nej, jag har Instagram, jag har försökt med Facebook. Jag tyckte det var svårt med Facebook. Jag tyckte det blev lite svår gränsdragning mellan privat och personligt och lite olika kontakt. Nu säger folk att så behöver det inte vara. Men jag körde aldrig igång igen. Instagram kör jag ju mycket. Jag har väl ungefär 250 filmer med varje fredag, en liten film om veckans text och sådär. Det är lite enkommunikation på sitt sätt. Twitter har jag aldrig förstått. För är det någonting som... För det känner jag att det liksom uppmanar ju till det liksom sämsta i mig och andra kanske också då, att liksom klippa till och liksom göra en liten snurr. Och det är inte så man... Det blir inget... Det är inte något, så bygger man inte relationer. Och det blir också väldigt förenklade resonemang. Och jag tänker på ärkebiskopen och det som hände kring för några år sedan kring den diskussionen om det där med korset och det som var där. Som ju egentligen var en enda stor kakafoni av ska vi säga, korta meningar som for genom luften. Och det fanns liksom ingen grundförståelse. Sakfrågan, den liksom bara försvann i ett myller av snabb kommunikation. Det var inget bra. Nej. Om en sån viktig sak som ett kors. Det var inte något bra. Fast det har blivit så här. Twitter har blivit en tummelplats för galningar. Medan Instagram är liksom, det är mycket artigare tonfaller. Mm. Och det är liksom, alltså det är en helt annan respekt. Det är också mitt favorit med det faktiskt. Mm. Men som ärkebiskop måste du ju ändå vara där på de plattformar där människor finns. Hur tänker du kring det då, att vara i den här väldigt polariserade världen som är sociala medier? Ja, men det är ju, där kan man ju luta sig mot Paulus. Jag menar, vad gör han? Alla de församlingar vi läser om i Nya Testamentet, Rom och Thessaloniki och Korinth, alla de där. Det är ju stort. Han börjar ju städerna och sen så sprider sig ut på landet. Det är ju hans. Och läser man hans livshistoria, karln har ju inte lätt precis. Utan han nästan går åt på varenda ställe för att de ger sig på honom. Så att han skyr ju inte den där korselden, utan han står ju där fast och vinner i trovärdighet i det. Så jag inser ju att det är klart att som ärkebiskop så får man liksom söka sig till den digitala Rom och Thessaloniki och Korinth och vad det nu heter idag, om man ska gå i Pauli fotspår. Men skulle du säga att Paulus var den första influensen? Ja, det var han faktiskt. Nej, just det, absolut. Hur mår Svenska kyrkan idag, tycker du? Ja, den kyrka jag känner är ju den jag far runt till hela veckan och möter. Och det måste jag säga att ryktet om dess död är väsentligt överdrivet. Det är inte alltid så att man får dra in extra stolar i kyrkorna. Det är ju inte frågan. På sina håll är det väldigt levande. Men de människor jag möter där, de finns ju ingen uppgivenhet i dem. Och inte någon, de har liksom inte fastnat i formerna. Men vad de behöver höra, det är ju att det de så att säga mäktar med att göra i kraft av vilka de är och så. Att det är precis det, inte bara duger, det är så det ska vara. Jag är uppvuxen i församlingar. Det fanns liksom, det var söndagens gudstjänst, det var körövningen, det var ungdomskvällen. Det var inte så där rafflande spännande grejer alltid. Men det var äkta och genuint och sant och människor som brydde sig. Och det tog ju skruv i mig. Så det behöver, den svenska kyrkan måste må bra i att tänka att om jag plöjer den åker där jag står så att säga, så kommer det att spira ur den. Jag tänker ofta, jag intervjuar ju väldigt många människor om tro i mitt arbete, och jag tänker ofta att Svenska kyrkan borde kunna ha en mer relevant uppgift i samhället för människor idag än vad Svenska kyrkan har. Och jag tänker att du håller med om det. Hur tänker du att du som ärkebiskop ska göra Svenska kyrkan mer relevant för hela folket?
För det första gör man ju Svenska kyrkan relevant genom att relevanta människor erkänner sin kristna tro. Att vanliga människor som man hyser förtroende för förstår att det de gör är liksom, man gör det på Kristi uppdrag, eller att man känner att den som sitter... Igår kväll var jag tillsammans med 25 ukrainska flyktingar. Jag har varit hos dem flera gånger, de finns i Strängnäs nu. Och då klev två grabbar fram som var chefer på något bilföretag, eller var de bilförsäljare helt enkelt. Och de berättade om att de hade... När Ryssland anföll och det, nyheterna kom ut, så avbröt de helt enkelt sitt ledningsmöte och satte sig i 8 bilar och körde till Ukraina och hämtade. Och det har de gjort 5 gånger nu. Och han sa, den ena där, när jag kom hem första gången och satte mig innanför dörren och tog min son i famnen, då grät jag och hulkade jag i 15 minuter. Jag kunde inte, och min son, varför gråter du, pappa? Och vad jag ska inte säga att jag säger inte detta, för jag vill säga vad jag sa. Men jag sa till dem att ondskan är en ondskans spiral. Det är en spiral, en kraft. Och den utsläcker man i precis det som de hade gjort. Att visa kärlek och omsorg. Och att mota ondskan med godhet. Så utsläcker man ondskans spiral. Och det är att vara relevant, tycker jag. Inte för att Johan Dahlman sa det, utan för att de förstår att det de gör, gör de så att säga. Fast de kanske inte tänkte det, på det godas mandat, på Guds mandat. Vilken tycker du är den största utmaningen som kyrkan står inför de kommande åren? Det är nog självförtroende, tror jag. Att vi, och ett självförtroende, det är ju ingenting man kan, så att säga, det köper man ju inte på Lens, utan det är någonting som man måste bygga upp i, att man känner att man duger, att man får de verktyg man behöver. Men självförtroende, tror jag, och att, för att om vi ska vara utspridda över hela detta stora land på ställen där det blir många som har glömt bort att det finns en kyrka, eller ställen där samhället har glömt bort att de finns, där knappt finns telefon längre. Om man ska orka vara uthållig som kyrka, då måste man tänka att jag är relevant där jag bygger kyrka idag. Att det är inte där borta jag ska vara. Jag ska vara här. Herren har kallat mig att vara här. Att man har den, det tror jag, det är den stora utmaningen. Att vi känner en relevans i vårt gemensamma uppdrag. Det tror jag är det stora. Hur vill du som arkebiskop göra Svenska kyrkan relevant för barn och unga människor? Genom att inte behandla dem som barn och unga, utan att behandla dem som vem som helst. Så kom jag själv in i kyrkan, genom att jag blev behandlad som en jämngammal. Jag tror att det är att man tas på allvar, och att man tänker att bara för att jag råkar vara ung så är det inte så att hela mitt liv ska cirkulera kring flörtkulor och leksaker, utan jag kanske också vill lära mig någonting mer om den samariska kvinnan, eller att prata om vad det kan betyda. Det tror jag absolut. När jag är ute med ungdomar i mitt eget stift, jag gick en pilgrimsvandring i våras med, de vill ju, när vi sitter ner och pratar, det är de som sitter och predikar för mig. De sitter och pratar om vad Jesus betyder för dem i deras liv och på skolan och vad det nu är. De vill prata om sånt. Det tror jag är att vara att unga, att man känner att det finns någon som ser en faktiskt i ögonhöjd och inte säger, nu ska jag hjälpa dig och komma lite längre i ditt liv. Nej, de har ju, är väl lika nära Jesus som jag. Vi går in mot slutrackan här nu, för vi ska sluta vid 20:30 nämligen. Och då har vi några frågor som vi ställer till er allihopa. Du är biskop nu. Att vara ärkebiskop är ju ett väldigt tufft uppdrag. Förstår du på djupet vad du ger dig in i? Jag har arbetat på KG Hammars kontor. Jag har arbetat på Anders Weirus kontor. Jag har ju sett vardagen. Förstår jag vad jag... Antagligen inte en enda dugg. Men om du frågar mig, vill du? Ja, det vill jag verkligen. Det vore fantastiskt. Vad tror du då blir mest utmanande för dig i rollen som ärkebiskop? Att räcka till. Och att inte svika människor genom att inte räcka till. Det tror jag är.
Och det jag tycker alltid är den stora utmaningen i livet, om man är lite människoorienterad, så vill man inte vara en som flyter förbi. Man vill stanna upp för varje människa. Det är min livsutmaning idag, och det kommer vara min livsutmaning så länge jag lever. Och slutligen, vad ser du då fram emot? Du talar om självförtroende, optimism och ljus. Men vad ser du fram emot, eller som mest lustfyllt i rollen som ärkebiskop? Att få fira påsknadsmässa i Uppsala domkyrka och ropa Herren är sannoliken uppstånden! Ja, han är uppstånden! Tack så jättemycket, biskop Johan.